hiss. Klockan är för mycket, livet är en kompromiss. Jag vet, ju mindre jag förstår. Tiderna kan inte alltid passa sig. Jag vill inte vara en mandel i en massa nej, nej. Nej, nej, nej. Ja, hej och välkomna hit. Jag heter Totte. Hej, vad är det? Ja, just det. Jag ska läsa några citat idag, tänkte jag. Jag har dem här. Vill ni höra? Börja så här. Det som man kallade folket förstod inte sitt bästa och måste upplysas, manipuleras och i sista hand tvingas in i nya livsformer. Här kommer det mer, gå inte nu. Föräldrarna är för partiska för att anförtros vårdnaden av sina barn. När man rangordnade barnets önskade beteenden på första plats, respekten för förordningar på sjunde plats, självständigt tänkande. Vem som har skrivit det här? Ja, det är inte Josef Stalin utan Alva Myrdal, socialingenjör. Jag menar, man kanske inte ska skylla det här gatuvåldet på videon utan på... Nej, det kan man inte göra. Men andra världskriget, det kan man inte skylla på videon i alla fall. Vad hände sen då? Ja, jämlikheten blev religion och familjen blev förstatligad. Det är inte jag som har sagt utan Assar. Ja, Assar Lindbäck i Dagens Nyheter. Det här kulminerade 1968, kom ni ihåg det, när de svenska studenterna ockuperade sitt eget kårhus och fick vinerbröd av Olof Palme. Vad gjorde de sen? Ja, sen gick de unga föräldrarna ut med sina barnvagnar i demonstrationstågen och barnen hörde förmodligen fel. Jag tror att de hörde Vietnam ut ur USA. För hur ska man annars förklara att de under 80-talet blev börsklippare och åkte business class? Var ska du gå? Vet ni vad min pappa frågade mig i morse? Nej. Nej. Han undrade om jag skulle ta realen. Min mormor vill skicka mig på klosterskola i Spanien. Gå i kloster, Ebba. Ja, men då måste du först gå i simskola. Far satt och skröt om sin tid på Lundsberg. Vad är det för ställe? Ja, det är en internatskola med kamratfostran så att man håller ordning på varandra. Och då håller du ordning på varandra. Du kan inte hålla ordning på dig själv. Nej, men det är väl inte intressant. Vad är det mer då? Har ni redan gått över till sommartid? Nej, vi diskuterar internatskolor. De har ju åtminstone egna böcker. Internatskolor, det är förlegat. Nu gäller businessklassskolan. Kan du räkna? Ett, två, tre, fyra, fem. God morgon, fröken Eva. God morgon, Harry. Harry? Ja, lilla fröken. Kan jag få morgontidningarna? De ligger i sätet, lilla fröken. Harry? Ja, lilla fröken. Kan jag få ett glas juice? Finns i kylskåpet, nypressad. Tack, Harry. Är det någon särskild väg lilla fröken Ebba vill att vi ska ta idag? Ja, kör vägen om NK. De har en trevlig blus i skylten, sa farmor.
Välkomna hit till ännu en givande dag som jag tänkte att vi skulle hyperaktivera sig så. Jag hoppas att den utvärdering vi hade igår ska pressa resultatkurvan ytterligare något uppåt. Några frågor? Nej, då fortsätter vi med högläsning ur Barnens industri. Peter, du kan börja. Segarrottan Invest plus 11, Dumle och Dumle plus 11, mjölk kreditchoklad plus 8. Blev förra veckans kursvinnare. Negerbollen Sandvik Namibia B minus 6. PKK-banken och Svenska Enskilda Mumsen minus 5% föll mest. VD:n för Svenska Enskilda Mumsen Kurt Olsson säger i en kommentar till Barnens Industri: bara för att vi står på minus betyder inte att jag är dum i kolan. Vadå? Nu ska vi lära oss ett ordspråk som ni ska bära med er hela livet. Det är faktiskt Joakim von Ankas eget. Säg efter mig. Enbart pengar gör dig inte olycklig. Kan man säga det? Enbart pengar gör dig inte olycklig. Ja, det är bra. Idag ska vi ha diktamen. Kalla in sekreterarna. Jättebra. Idag har jag valt ett stycke av William Shakespeare ur en 13-årsafton. Scen 1. Ett rum i hertigens palats. Om det är sant att kärlek närs av toner, så spela, spela, tills av övermättnad begäret tynar och dör hem till slut. Din famn är som oceanens. Ni väntat något av oss? Nu väntar vi på er. Om stark applåd ni ger. Ja, nu skriver ni på era diktamen. Och sekreterarna skriver rent. Se så, skynda på. Färdiga. Nu är det så här att jag har tänkt ha ett enskilt samtal med var och en av er. Peter, kom med mig. Rosmarie, vad gör du här? Skicka in Peter så tar vi dig sen. Ja, Peter, varsågod, sitt. Varsågod, sitt. Du, den här arbetsprognosen som din mor och jag la upp för dig, den håller inte riktigt, va? Titta här. De kulturella ämnena faller och de tekniska stiger. Har du någon förklaring till det? Ja, men det är ju... Ja, men det är ju det tekniska som räknas. Ja, men titta på min far. Han är thoraxkirurg. Han är ett slags... människoingenjör. Han ser människan som en maskin. Ändå har han betydligt högre status än min farbror som är psykiater och arbetar med hela människan.
Så jag förstår inte varför jag skulle intressera mig för kultur. Alltså, magistern är rastvakt. Ja, det är så friskt och skönt. Men leker inte ni? Nej, det gör sekreteraren åt oss. Du magistern, vet du vilken tidning som kallar sig Huvudjägarens Forum? Ja, det måste väl vara Aftonbladet. Nej, Svenska Dagbladet. Ja, naturligtvis. Hjärtligt välkomna. Hejsan och hjärtligt välkomna till Business Ark. Ni kanske kommer ihåg förra veckans pristävling om vem som bor billigast i Sverige. Svaret på den frågan ska vara Skandinaviska Enskilda Bankens VD. Och för det får han en mugg med en t-shirt på. Ja? Ja, nu ska ni undra varför jag har fyra klockor på mig. På den klockan har jag då Tokyobörsen, Frankfurtbörsen, Londonbörsen och New Yorkbörsen. Och på den lilla klockan här har jag grönstid. Idag ska vi prata om leasing och cash limit. Det är två väldigt svåra begrepp. Därför har jag skrivit ner på en lapp och jag har på sidan här vad jag ska säga till er hemma. Leasing betyder egentligen att hyra väldigt dyrt. Pappa kanske brukar leasa en Lisa när han är på tjänsteresa till Japan, men det har inte jag sagt. Tokskallen! Ni kanske undrar vad som finns i stolsfickan framför er. Det får ni reda på i nästa veckas Business Hike. Tills där säger vi såna papperspel i golf. Chip, chip. Jävla amatörer. Chip. Ja. Ja. Vad har ni kommit fram till nu då angående våran skolresa, Karin? Jag tycker vi ska kalla det för konferens istället så det blir avdragsgilt. Avdragsgilt? Det är ju lika dumt som om Gösta Bohman drog av sitt rekordstora budgetunderskott på Svea rikes egen självdeklaration. Ja, jag menar bara
att vi har ju inga inkomster som vi kan kvitta utläggen mot. Men våra föräldrar har ju. Och det spelar väl ingen roll om fakturorna går till deras företag istället för till skolan. Eller hur, magistern? Nej, det möter absolut inga hinder, men ni vet att ni måste ha minst en förälder med er, va? Inga problem, så här gör vi. Vi köper en första klassbiljett utöver våra biljetter. Och då kommer det bara in en biljett i bokföringen, eller hur? Ja, sen byter man bara den biljetten mot två turistklass. Ja, så gör alltid pappa när mamma ska med på konferens. Ja, men vart vill ni åka då? Åh, jag tycker Japan verkar trevligt. Jag skulle vilja studera sushi. Aldemokratin. Och så är det så gott med kinamat. Ja, Japan verkar häftigt. Ja, och dyrt också. Ja, nu när alla ska till Australien. När ska vi åka då? Ja, ska vi säga i slutet av november? Ja, strax före bokslutet. Och så tillbaka veckan innan jul. Ja! Jag ska köra julklappar i Hong Kong! Vad bra! Nu ska vi åka till golfbanan och se vem som vinner PG Memorial Troféer! Yeah! Du Totte, vet du vilken sång vi ska kunna sjunga nu? Nej. Swing it, magistern! Totte, vad gör de där? Så det är golfare som inte kan putta. De har gått till putteatriken. Jaha. Tjena, tjena, Todd. Alltså, du är här med dina adepter. Ja, just det. Nej, men ta bort den där. Det är en sak jag undrar, du. Ja, vadå? Hur blev det med lärarlönerna? Det var ju sånt liv i våras. Fick ni någon löneökning eller blev det bara det där cash limit? Löneökningar? Nej. Omdisponering är ett mer adekvat uttryck. Det är väldigt vanligt nu att olika grupper slår sig samman såsom lärare, sjuksköterskor och brandmän i stora föreningar. Fackföreningar, det vet jag alla. Fackföreningar? Vi bildar bolag. Det satt en liten jäkel på min axel när jag gick ut en dag. Det satt en liten räv bakom mitt öra. De slog vad de än sa. Skulle göra så att solen skulle skina på oss. Och eftersom det här är en sång gjorde den det förstås. Och solen smälte allt kring varje taxeringsanstalt. Och alla parkeringsvakter gjorde inte längre som de andra befallt. De stack till Norge, Lillehammer, på en upplysningskonferens. Och kom tillbaka i en karavan och skrek så här i vår chans. Händer det snart? Säg mig. Händer det snart? Det är så smart och underbart. Smart. Bilda bolag med mig. Aktiebolag med mig. Kom igen.
sparades i en jättefond som vi tar ut till vår pension, ja till vår sista rond. Och Kjell-Olof Fältan sa att han redan hade beställt ett stort solarium över hela riket som ett jättetält. Pappa, pappa, Harshaya. Händer det snart? Händer det snart? Det är så smart, underbart. Det är så smart. Bilda bolag med mig. Aktiebolag med mig. Med mig. Skalbolag med mig. Utjämningsfonder. Bilda bolag med mig. Kom man hit och dit, kom man hit. Hallå, hur gick det i golftävlingen? Ja, Dan vann. Och det var ju tur att vi hann tillbaka innan börsen stängde. Golfen har dessutom blivit alldeles för folklig. Nu är det till och med folk i träningsoverall på golfbanan. Ja. Då, så du vann? Jo men. Jag vann ett stipendium. Jag ska studera maktstrukturen inom företaget. Ja, plus att jag får en utbildning i hur man bryter upp skåp hos fackföreningar som har videokamera. Det är väl en gammal historia? Ja, men den tål att upprepas. Nu ska du få en alldeles speciell hyllning, den så kallade Gyllenhammar-raketen. Slut för idag och tack för idag. Nu avslutar vi med vår egen sång. Se så. Ja. You old and you're free and your mountain high north, you're quiet and joyable delight. Hello, you old shabbiest country on earth, and I will live and die in Monaco. Yes, I will live and die in Monaco. Ska ni hänga med mig hem? Nej, vi väntar på farmor. Hon skulle hämta oss. Där kommer hon! Hej farmor! Skål, små flickor. Då tar vi löneökningarna som pensionsförsäkring.